Havets mat serveras av Göteborgs fiskaktion. I Havets mat får ni följa med oss längs våra vackra kuster för att njuta av det bästa från svenska sjöar och hav. Oj, vilken stor krabba! Fisk och skaldjur står på menyn när landslagskocken och årets kock 2008, Tom Sjöstedt, komponerar smakfulla och sinnliga rätter. Vi följer yrkesfiskarens vardag och det hårda arbete som ligger bakom för att leverera färska, fina råvaror. Häng med mig och Tom, för här börjar resan från hav till tallrik. Havets mat är idag i Göteborg. Vi står här på historisk mark, Göteborgs fiskaktion, och här har det klubbats fisk i mer än 100 år. Och det är ju så här att det är inte bara historia, utan här har man också en vision om att det ska sjuda av liv här, att folk ska komma till Göteborgs fiskehamn, så att här ska det byggas bostäder och restauranger. Men då tänker jag på framtiden, och så tänker jag på så här, den närmaste framtiden har ju du lovat att du ska laga en uppdaterad version av en matjessillsmacka. Ja, precis. Det blir matjessill och det blir en macka. Vi ska också tillaga en släkting till sillen idag, nämligen skarpsillen som vi ska fritera. Härligt, så du tänker fritera hela släkten idag? Alla ska med, allt ska tas upp. Alla ska med, och som ni ser här så har auktionen redan börjat, så jag tycker vi skyndar oss för att vi ska få någon fin fisk. Absolut, kom igen nu. Vem var det som köpte? Jag märkte inte ens vem det var som köpte. Vem var det som köpte? Det var en gentleman i svart. Vad fick du för fisken då? 37. 37,50. För per kilo? Per kilo. Var det ett bra pris? Nej. Vad kostade samma fisk igår till exempel? 25. Nej, men herregud vad den gick upp i pris! Vad hände? Det var ovädret. Tillgång och efterfrågan. Ja, det var ovädret va? Det är jag! Titta här! Oj, vad är det här? Det är skarpsill. Skarpsill, ja. Bra! Fick du köpa den? Inte direkt. Det var helt omöjligt. Men det var faktiskt en snäll fiskhandlare som fixade åt mig. Så att, det var gulligt, för du var också bra på att göra det här med tecken. Jo, jag var bra, men de förstod inte. Men du, vi har varit här sedan 5:30 i morse. Det är iskallt. Gud, vad tuffa de är, de som jobbar här. Ja, vi också som också varit här. Ja, men så att vi går till sjömagasinet. Det gör vi. Välkomna till Havets mat. Idag är det den stora äran att få vara i Göteborg och Sjömagasinet. Och här står jag med gräddan av Sveriges kockelit. Tom Sjöstedt såklart, men också Gustav Trädgård och Ulf Wagner. Tack för att vi får vara här. Jätteroligt att ni är här. Tack så mycket att ni ville komma hit. Ja, det betyder tacka än. Men... Nej, vi ska kolla hur det blir käket först här. Men jag sa precis förut, Alexander, när man står på Sjömagasinet så känns det lite så här anrikt. Man är lite smånervös. Vi såg lite vilsen ut inne i köket också. Du tycker det? Ja, men det är ju... Vilsen är ju jämnt. Jag har ju noll lokalsinne kan jag säga som människa. Ifall någon bryr sig, det är ju ingen som gör det. Men nej. Det ställs hur som helst ganska höga krav, och idag blir det sill på menyn. Vad säger ni om det? Herregud, sill är ju en av våra stora grejer. Vi serverar sill på tvären och på längden. Och... Absolut, och idag ska vi bjuda på skarpsill som vi ska fritera med panko och göra en liten lättrökt majonnäs. Och det blir matjessillmacka 2.0. Och sen blir det tiramisu med blåbär till dessert. Vad tror du om det? Tror du det är något jag kommer klara av? Det låter väldigt gott. Nu tänkte jag sätta igång lite grann här, så att får ni gå och jobba. Vi går ut och köker. Så ses vi sen. Ja, det är fint. Bra. Hej då. Hej. Japp, då kör vi igång. Vi har rökta laxfenor som vi ska göra majonnäs på. Vad spännande. Hur lätta är de att få tag i butik? De finns väl någorlunda överallt. Men finns de inte, tycker man alltid man kan säga till sin handlare att ta in. Eller så kan man ersätta med en annan rökt produkt. Kanske rökta räkor eller varmrökt lax eller någonting sånt kanske. Det här är ju superlätt. Det här måste man visst förbereda lite innan, men... Så är det med det mesta. Vad tar du för olja? Du det är vanlig en varmpressad rapsolja, en neutral olja som inte smakar någonting.
Här kan man ju nästan mosa de här. Man vill ha ut så otroligt mycket smak man kan få ur laxfilén. Man vill ha ut det rökta, man vill ha ut fettet från laxen för att få den här krämiga majonnäsen. Och hur gör man det då? Vad är knepet för att få ut maximal smak? Det är ju det att jag fräsar den, mosar det, och sen kommer vi låta det stå med laxfilén i oljan gärna ett par timmar. Har man tid över natten så det är verkligen liksom bara du, och sen silar man här och bara pressar man ut oljan ur alltihopa så att det verkligen smakar rökt och fisk. Så för att få lite färg på den här, vi ska få lite rosa, då har lite tomatpuré. Hon fick med lite dill där. Ja, men det var så bra, det var ju faktiskt meningen. Och du tog bort den. Så har man lite dill till hands är det jättegott. Och har man lite dillfrön eller har man lite citronskal kan man också ta i. Nu kolla. Ja. Doftar. Jättegott. Ja. Okej, jag talar om att det doftar otroligt gott i alla fall. Och då man egentligen bara får igång det här och fräser på det här så är det bara hälla på olja sen. Så att det täcker. Nu skulle man ju kunna vilja ha en annan lite olivolja, kan man ju det, något gram och så. Eller, men du föredrar rapsolja ja, i det här fallet? Absolut, ja, varmpressad. Oljan ska inte ha någon smak. Nej. Ja, nu tycker jag det ser supergott ut. Alltså, det ser ju ut som det är nästan bland det godaste jag har sett i mitt liv. Ja, så du tycker inte du överdriver lite? Jo, lite överdriver. Jag är lite övertända jag kanske. Men, så, då låter vi få ett uppkok på det här. Och sen ställer vi in det i kylen och så silar vi av det. Och så slår vi en majonnäs. Ja, ja. Majonnäs. Bra. Vad gör vi nu då? Nu ska vi knäcka ägg och vi ska ha två äggulor och vi ska ha lite citronsaft. Sen ska vi då vispa en majonnäs och dra i den här laxoljan, rökta laxoljan. Mm. Då går vi från ord till handling. Ja, precis. Ja. Bra. Ja, du kan fixa äggen. Okej, så äggen. Skär jag citronen. Så, och där behöver vi mera. Då har jag lite så här bra husmorsknep. Man kan ta en sil. Ja. Och liksom direkt gå ner och smaka bort eventuella kärnor och sånt istället för att stå med händer och hålla på och gegga. Så där börjar vi med. Ska jag vispa och så kan du hälla i olja ja. Lite där då? Varsågod. Men du, vänta nu. Otroligt viktigt nu bara att man börjar jätte lite. Dunkar i för mycket olja direkt, då kommer det skära sig. Utan det handlar ju om att bara tillsätta pyttelite taget. Är det det som är knepet precis, med när man gör en egen precis, majonnäs? Ja. Att börja jättelite. Droppa försiktigt. Så jag kan vispa in oljan här. Så ja, mycket bra. Så försiktigt. Ser du att det måste hinna gå? Det måste hinna sätta. Bra. Så? Ja. Och det är i den här takten som hela oljan ska i? Nej, sen kan man gå lite snabbare när det väl börjar sätta sig. För vi gör ju det här är ju en slags emulsion. Vi binder, oljan binder med äggulorna och syran här som är då i citronen. Bra, nu kan du dra lite mer. Ja. Ja, då precis. Och så ska man ha någon som vispar lika snabbt som Tom hemma helst, eller hur? Ser du hur det går ihop igen? Det var på gång där. Just det. Vad kul det här. Ja. Oh, jätteroligt för dig. Det är bra träning, bra träning. Droppa. Tror du? Fantastiskt gott. Väldigt balanserat. Nej, men väldigt, jag älskar den här balanserade smaken med det syrliga och det salta och det rökta. Ja. Men vad ska vi ha till det här då? Då blir det friterad skarpsill, förstår du? Skarpsill. Mm. Och medan du skakar fram den här skarpsillen så tänker jag ta er med till fiskebåten Carmona för att vi ska fiska sill. Välkomna ombord på sillfiskebåten Carmona som nu befinner sig i Skagerrak. På Carmona bedrivs parfiske. Det innebär att trålen dras mellan två båtar. Vår båtpartner Clipperton är i Kattegat och letar efter sill där. Har du sett nöt? Känns som vi kommer få känning på lodet där, men det är bra. När någon av de två båtarna hittar ett stort sillbestånd så åker den andra båten dit för att hjälpa till med trålen. Jag heter Martin Ivarsson och är 35 år och jag jobbar som fiskare sedan jag var 18 år. Min besättning består av Urban Lorentzson här. Det är en kille som har varit med mig sedan 98. Så har vi Joel nu här med. Han är en ersättare för en annan kille som är lirig denna veckan. Så har vi Christer också, han har också varit med så många år. Erfaren fiskare. Som hjälpmedel här ute på havet när vi ska tråla.
Vi har en sonar som slår parallellt ut i vattnet, så då kan vi leta sill framför våran båt. Här ser vi fisk i en fläck här. Den är 200 meter framför båten. Det kommer det 2-3 märker lite längre ur det där. Nu har vi hittat lite sill här, ja. Så nu ska vi sätta trålen. Först är det lite mindre masker, sen blir det större och större. Och nu hänger vi på lite blåsor som ska hålla upp överdelen på trålen. Nu kommer Clipperton för att hjälpa Carmona att dra trålen. De får ta emot linor till deras sida av trålen att fästa i sina vajrar. Och när det är fast så slår vi loss här. Så, sen flyttar vi oss. Och så kör vi ut de vajrarna, våra vajrar, parallellt med varandra. Vi bedriver ju partrål, flyttrål. Då har vi ju två båtar som drar trålen och drar oftast trålen mitt i vattnet. Vid trålens mynning sitter en sond som på en skärm visar sillen som kommer in i trålen. Det kommer ju några mellan 1 och 10 nu på sonden där, småmärkena. Det kommer ett som är lite bättre där. Det är nog det riktigaste som vi har sett idag. I trålen finns två sensorer. När den första indikatorn blir röd är trålen fylld med 40 ton sill. Den andra indikatorn signalerar 80 ton. För att det inte ska bli klämd sillen så vill vi ungefär ha en 130-40 ton i trålen. Så då minskar jag på lodet här nu så är vi klar för att hala. Kem? Ja, vi är det så. Nu ska havets silver dras upp. Eftersom det var Carmonas trål så är det hon som drar upp fångsten. Vi tackar Clipperton för hjälpen. Sen kommer vi ta upp bakändan på trålen. Änden på struten får vi upp till båten samtidigt som kassen, struten, hänger kvar i vattnet. Fiskpumpen som vi pumpar in fisken med, sillen, den kommer i änden av trålen nu. Så det hänger som en strut så här med pumpen längst ner. Nu pumpar vi! I våra mål har vi 600 kubiks fisktankar, så vi kan ta ombord 350 kubik med kylt fisk. Det motsvarar ungefär 350 ton. I tankarna så har vi även vatten. Nu har vi kylt vattnet så mycket så att det har bildat is uppe på. Hälften vatten, hälften fisk. Och det förvaras fisken tills vi kommer i land. Nu har vi fyllt tankarna. Nu går vi till Ellus och lossar i fabriken. Ja, nu när fiskebåten Carmona är inne så kan jag lova att vi ska få fortsätta följa sillens resa in på sillfabriken alldeles snart. Men först ska vi titta på Toms skarpsill, va? Ja. Det här är skarpsillen, ser ut så här. Liten och jättefin. Och så har vi då en sill, då en... Här på västkusten är det en liten sill. För mig då, som inte härifrån, så är det där en strömming. Och det här gör man bland annat ajoes av också. Jag tänkte lite snabbt bara visa hur man rensar, om man nu får ta på skarpsill. Mm. Så ser man liksom ett litet hål här. Kommer man in så här liksom bara. Så, sen klipper vi av huvudet här. Vi kan ta, du klipper av med en sax alltså, eller? Ja, det kan man göra precis. Ja. Nu kör han ju brutal här liksom. Ja. Nu slut fianterina. Giljotin. Ja, precis. Och så bara drar man ut det här och indelar man i här. Sen kan man ha lite och skylja med lite vatten också liksom, så man får en lite ren och fin. Lite fräschare resultat. Ja. Men du, kan man inte bara göra den som de är, bara fritera dem så här med huvud och allt? Det kan man göra. För det, så gör man i Grekland. Precis, men nu är inte jag så brutal. Nej, så du är lite mer sofistikerad. Lite mer svenne, ja, så jag vågar inte det. Men nu ska vi som sagt dubbelpanera det här. Vi ska ändra panko, det sista vi avslutar med. Och panko kan man säga är ett lite mer asiatiskt ströbröd. Jag tycker vi börjar med stora här så man verkligen ser. Doppar det lite in i mjölet. Ja, precis. Förlåt, jag måste bara, för att du, snart doppar du den i ägg. Ja, precis, ja.
Vi doppar en ägg här. Så till att man bara blandar upp. Och doppar i ströbröd. Panko. Panko, precis. Skulle kunna vara ströbröd. Det var verkligen liksom bara... Rejält med panko. Ja. Sådär. Vill du hellre ha den hela skarpsillen eller vill du... Jag vill ha hela, jag skulle vilja prova hela. Med huvud och allting. Ja, men alltså med som inte ens rensade. Ja, jag skulle vilja prova en sån. Ja, självklart. Ja. Kör på några såna där också här bak. Sprattus, finns det att få tag i året runt? Nej, det gör vi inte riktigt. Det är säsong under vissa perioder. Men som sagt, får man tag på det ska man ju självklart köpa det. Men annars så går det bra med småsillar också. Ja. Men nu börjar få upp tempot här. Sjöstedt, bra jobbat. Du måste ju berömma sig själv. Ingen som berömmer måste man ju berömma sig själv. Friteringsfesten är ett faktum kan man säga. Men hur vet man att oljan är tillräckligt varm för att fritera i? Antingen stoppar ner fingret, vilket kanske inte är så jättehärligt. Sen kan man dra lite så här, man har lite strössel på, man har lite pannkräk, kan man liksom dra ner och känna att ja, nu ser man här att det börjar... Jag börjar bubbla. Bubbla lite grann. Eller så har man, som jag har, en digital termometer. Ja, just det. Det kan vara bra att ha hemma, va? Mm. Ja, jo, men det är bra till mycket. Då får man järnkoll. Så nu ser vi här exakt. Nu slipper vi chansa. Nu är det på 168 grader. Och ska vara på hur många för att... Ja, 180 ungefär har vi sagt. 180 grader. Ja, precis, ja. Men det är lite läskigt att fritera hemma, tycker jag. Alltså, jo. Va? Visst är det? Jo, precis. Man ska ha en bra kastrull. Ja. Neutral olja då, och sen är det väldigt bra att man har till hands hemma kanske ett lock eller någonting som man kan försluta med ifall det skulle börja brinna eller man ska läcka ut. Eller... Precis. Bra, då lägger vi fisken här. Oj, vad fint det friterar. Jag lägger ner på stycken här. Mm. Bubbelbad för skarpsill. Precis. Hur länge ska den friteras? Ja, vi friterar inte den i gyllenbrun ett par minuter kanske. Mm. Så det... Man får inte stoppa i för mycket heller i oljan, för då är det risk att temperaturen sjunker. Så att man ska vara lite försiktig med att man inte proppar helt full. Skarpsillen ska alltså friteras i ett par minuter. Lika bra att vi tar en paus under tiden. När vi kommer tillbaka ska stjärnkocken Ulf Wagner smaka på Toms friterade skarpsill. Vad blir hans utlåtande? Välkomna tillbaka till Havets mat där vi idag befinner oss i Göteborg. Där mästerkockarna Ulf Wagner och Gustav Trädgård har upplåtit plats åt oss på deras fantastiska restaurang. Man är lite smånervös. Det såg lite vilsen ut in i köket också. Jag tycker det. Ja, men det är vilsen är jämnt. Nu är det upp till bevis, Tom. Vad ska Ulf Wagner tycka om skarpsillen? Nu tänkte jag göra en liten trevlig uppläggning här direkt på skärbrädan. Och jag har fått så här små strutar av Gustav som jag skulle få låna. Ja, precis. Tidningsstrutar så de har vikt själva. Då kör vi. Kan man ta vanligt, riktigt tidningspapper? Jo, det kan man. Oj, oj, oj. Ska man ha det dippar i? Och vi ska lite rädda sig också. Pankofriterad skarpsill med majonnäs, smaksatt med rökt laxfena. Kom Ulf, välkommen så ska du få smaka på Toms lilla mästerverk. Kolla vad snyggt. Välkommen. Ja, varsågod och hugg in. Får man det? Absolut. Så Alexander, du också, vill du smaka? Nej, jag får gärna smaka. Ja. Kolla här nu, fick jag med lite dill också. Ja, men titta vad trevligt. Mm. Och du vet ju, jag är så brutal så jag hugger in på den här faktiskt. Oj då. Ja. En liten tonfisk. Det är en sill, va? Mm. Det är ju dögott. Sillen är inte en särskilt kontroversiell fisk. Det finns ju annan fisk som väcker otroligt mycket känslor. Då talar jag inte om dig, Tom. Mm. Men, och som konsument så undrar man ju väldigt ofta vad som är rätt att äta eller vad man får och inte får och så vidare. Och för att bringa lite klarhet i ämnet så träffade jag Karin Hermansson som jobbar på Havs- och vattenmyndigheten. Fiskeriverket lades ner den 30 juni 2011. Sedan dess har till exempel Jordbruksverket tagit över en del av Fiskeriverkets tidigare verksamheter. Såsom utveckling av vattenbruk och sport- och fritidsfiske, men också EU:s stöd till fiskenäringen. Jordbruksverket jobbar bland annat med stöd för fiskarna till att utrusta båtar med mer selektiva redskap och stödjer även andra projekt för att bättra havsmiljön och gynna ett hållbart fiske.
Andra ansvarsområden från tidigare Fiskeriverket har gått över till den nybildade Havs- och vattenmyndigheten. Jag träffade Karin Hermansson som jobbar där för att ta reda på vad de egentligen gör. Ja, det är verkligen här. Det är ju en myndighet som har fått det samlade ansvaret för miljön i våra hav och vatten. Jag jobbar ju med fiskerikontroll, så fiske är ju mina stora frågor. Och där kan vi ju säga att de flesta bestånd i haven mår inte bra. Varför det? Dels miljöpåverkan, det kan vara miljögifter och en hel massa saker, klimatförändringar och så, som gör att fisken inte längre trivs. Och dels beror det också på utfiskning. Men vågar vi som konsumenter verkligen äta fisk? Ja, men det tycker jag verkligen. Men man ska ju äta rätt fisk. Och man ska äta fisk som är lagligen fiskad. Och som är inrapporterad till myndigheterna. För då kan vi ha koll på hur mycket som plockas ut och stoppar när det är dags. Men hur kan vi som konsumenter veta om vi äter rätt fisk? Ja, Fiskerikontrollen i Sverige på Havs- och vattenmyndigheten, den kontrollerar yrkesfisket. Yrkesfisket ska ju lämna uppgifter till oss. De ska förhålla sig till den tekniska reglering som finns, det vill säga med vilka redskap man får fiska och vilka mängder man får ta upp. Och också hur mycket man får vara på havet. Det är en väldigt komplex regelverk. Och reglerna ser olika ut beroende på vilket fiske man bedriver. Om man går till en fiskhandlare och man frågar om den fisken man vill ha eller vilken man bör köpa, så bör man ju få information dels om hur färsk den är naturligtvis när den fiskades, hur långa transportvägar det är skulle man ju kunna tänka sig, vad för redskap som är använt och fiskens väg från fartyget till fiskdisken. Och kan man svara på den frågan, då är det fisk som är inrapporterad och som finns i systemen. Och då tycker jag att man ska kunna köpa den och äta den och njuta av den. Här står vi då med Sjöstedt på Sjömagasinet. Ja, precis. Ja. Det är bra. Vad ska vi göra? Ska vi koka potatis? Ja, det ska vi göra. Vi ska göra våran varmrätt idag, en matjessillmacka. Inte varm, va? Kallrätt? Ja, det blir lite kallvjummen. Vi kommer ha matjessill, vi kommer göra en äggrulle, vi kommer ha potatissill, inte en färskostkräm med pepparrot. Vi kommer ha så jäkla mycket brynt smör till den här rätten, alltså, så att man kommer gå på limningen av glädje. Smörigt! Ja, ska vi smöra. Så att jag sätter igång helt enkelt. Jag börjar med äggen. Det kan vara bara så att man kan dela dem på flera gånger, så kan man bara grovhacka dem sen. Man gör en sån. Och sen en sån. Mm. Sådär, så kan vi bara gå igenom med kniven sen igen. Just det. Istället för att hålla på. Gillar du matjessill? Jag älskar matjessill. Den heter jungfrufisk egentligen. Ja, matjess betyder väl jungfru på just det. Holländska, va? Finhackar ägget. Ja, alltså det är ju hackat nu och skivat. Det räcker. Så. Håll lite dill har vi här. Så det är bra, det kan man bara vika ihop lite grann. Mm. Så ska man helst inte hacka, man ska gå igenom en gång. Hackar man dillen många gånger, det är risk att den blir så här vattnig. Ja. Och det vill du inte ha. Skulle du kunna använda dill i varenda program till varenda rätt egentligen? Mm, för den passar ju också väldigt bra ihop med fisken. Den trivs ju med fisken. Ja, precis. Ja. Så. Sen har vi lite gräslök som jag har bara skivat upp lite. Bara lite grann så här. Matjessill är ganska salt i sig, så det bör inte, man behöver inte vara helt övertänd med saltet. Och lite svartpeppar. Mm. Tydligen ganska mycket svartpeppar. Mm. Ja. Så bara blanda om där egentligen. Mm. Jag mosar till lite så här härligt. Ja, nu är det bara portionera ut lite grann så här. Mm. Kan man själv välja hur tjock man vill göra den eller hur smal man vill göra den. Man kan göra jättetunna på 100 cm bara. Mm. Vi dunkar på lite grann här. Vad man vill göra med de här rullarna överhuvudtaget är att man får bort all luft. Mm. Så liksom, då tar man lite grann och knäpper till lite grann så här. Man trycker ihop det redan från start. Sen bara gör man, följer med så här. Följer med plastfin efteråt. Täta till den lite. Mm. Tar man bara en kniv här.
Det gäller då att fixera den här lite grann. Så där ungefär. Kolla, ser du hur du... Korv. Korv. Mm. Och så kan man också vara lite extra noggrann som vi måste vara. Vi har ett ansvar. Ja, givetvis. Att man kan picka till lite grann så här. Varför gör du det då? Då får jag ut luften, jag får ut lite vätska. Och den, du ser här att det är små hål här. Just det. Då kan man liksom bara picka till där. Det är kul ju, picka lite till. Mm. Alla små luftbubblor kan man liksom picka till så att det försvinner. Och så... Och så får du ut vätskan liksom. På det sättet. Just det, du får ut vätska där. Ja. Nu är det så här, det är så pass långt att äggrullen går in i kylen. Den ska gärna sätta sig någon timme. Potatisen börjar bli färdigkokt. Och vi ska göra vår lilla färskostekräm med pepparrot som ska bre på det danska råbrödet. Mm. In i kylen med den här. Vi ska göra då en liten färskostkräm smaksatt med pepparrot. Och den har du där. Yep. Så jag vet inte om du kunde riva den och lägga ner i bunken här. Ja. Brynsmör kan man ju tycka är otroligt enkelt. Men man kan göra misstag. Mitt sätt att bryna smör är att man kör på medelvärme. Och man vispar hela tiden så att inte partiklarna sätter sig i kastrullen. För man vill ju ha dem. Många silar ju sitt brynta smör för att få bort de här partiklarna som bildas. Det här brynta. Och det tycker jag man absolut inte ska göra, utan det är det som är det godaste. Alltså kokt eller stekt torsk eller gös eller kolja eller vad som helst med brynsmör och lite potatis. Sen är det klart. Det är smakförhöjare. Ja, det är smak. Ja, det är ju allt. Det är livet. Ja. Livet? Ja, brynsmör. Den här killen har inte smakat på livet. Nej, jag är ju fortfarande ganska ung så jag har ju några år framför mig. Bra, vi har färskost tar jag här. Riva lite citron på den här sidan. Ja, precis där också. Vi gör det. Häll i lite mjölk. Så vi får en skön krämigt i det. Så pepparrot, brynsmör, det kommer citron i. Våra ägg, matjessillen. Ser du, nu har vi fått en liten krämig. Jag blir lite så här lätt, mer lättbredd på mackan. Nu kör jag lite. Tack, härligt. Varsågod. Kolla här. Vackert. Jag tror det är bra. Det kan en gnutta salt faktiskt. Mm. Måste gå mellan. Sniffa lite brynsmör. Sniffa lite brynsmör. Mm. Har du provat att köra brynsmör i vaniljsås någon gång? Nej, det har jag inte. Nej, då är det fan på tiden. Vaniljsås? Alltså. Ja, vi måste göra det någon gång tror jag. Nu är den klar. Brynta smöret är klart. Och det enda vi ska göra tycker jag är själva matjessillen. Mm. Det tycker jag vi tar tag i nu. Ska vi bara städa undan igen här och kör vi matjessill. Efter pausen ska vi få se om Toms uppdaterade version av matjessillsmackan kan mäta sig med originalet. Vi ska också se vad som händer med sillen efter att den lämnar båten och landar i fabriken. Kul det här! Jätteroligt för dig, det är bra! Ja, Tom verkar lite övertänd, men så blir det också väldigt gott. Här i Fiskens Mecka ska vi följa de 1 miljon sillar som dagligen passerar fabriken. Och så närmar vi oss finalen som är en uppiggande italiensk läckerhet med svensk knorr. Välkomna tillbaka till Havets mat och till Toms fantastiska matjessillsmacka 2.0, va? Precis. Mm. Och vi har brynt smör, vi har kokat potatis, vi har gjort en äggrulle, vi har gjort pepparrotskräm. Känns som vi är med i matchen på riktigt den här gången. Matjessillsmatchen. Ja, precis. Men det som jag tycker är så... Det här är min absoluta favoritsill. Ja, ja. Men det jag tycker är intressant är att man också smaksätter den med socker och kanel och sandelträ som jag älskar. Mm, Men det låter som en parfym. Ja, absolut. Men det roliga med sandelträ är ju, tror jag, att det ser man här. Det är det här som ger den här lilla färgen här. Ja, på den. Just det. Nu som sagt kan man då servera matjessillen exakt som den är, men eftersom du ska äta så kommer jag pimpa till den lite grann att man kanske, nu är den här väldigt fin faktiskt, man kan bara skära bort kantbitarna lite grann så här. Det här sparar man ju. Ja, och vad gör man med det då? Äter upp direkt. Precis. Mm. All sill, då har ju själva lamellerna går så här. Ja. Just i det här fallet. Då ska man skära lite åt andra hållet så man inte följer med dem utan man skär åt motsatt. Okay. Jag skär nu riktigt så här. Så markerar vi dem här borta till senare. Och ja, det är som vi är inne på just här, det är lite tråkigt att man inte äter det här, så är den ju riktigt fet den här sillen alltså.
grymt. Nu drar jag lite den sidan också. Mm. Smaka. Ät. Ja, du har skurit upp 4 matches filéer och det är helt fantastiskt. Macho filéer, ja precis. Hur enkelt som helst och till och med jag klarar av det. Det är så här att jag som är kanske en av Sveriges absolut främsta sillälskare. För mig var det verkligen en ynnest att få följa med till sillfabriken. Och fabriken hittar jag i Ellös på Orust. Paul Mattsson AB. Här träffar jag sillfabrikören Christer Mattsson. Produktionen startar normalt 7:15 på morgonen och slutar 12 på natten eller 12:01 på natten. Sillen är ju en känslig råvara, den måste ju beredas på en gång. Och därför är vi ju så helt beroende av att vi får in någorlunda kontinuerliga leveranser med sill. Därför har ett bra samarbete med båtarna är ju avgörande för att få ekonomi och vettiga arbetstider som folk. Ja, sillfiskebåtar som Carmona turas om att anlägga kajen lagom ofta för att fabriken hela tiden ska kunna försörjas med färsk sill. Fångsten pumpas via en kulvert in på fabriken där havets silver sorteras efter storlek. Det här är ju de allra största sillarna som man kan få här i Kattegat. Jag kan tänka att den väger kanske 300 gram eller sådär. Ja. Och det är så stora sällan vi har. De har blivit svårt att köra i filémaskinerna också, för vi har inte den typen av maskiner. Så vad gör man med de här istället? De här saltar vi nog hela. Okej. Okay. Och ni exporterar till Tyskland men också Österrike och Polen? Polen och Baltikum går också, ja. 60% av vår produktion går på Österrike. Kan vi gå vidare i sillfabriken? Ja, det gör vi. Det är bland annat storleken som avgör hur sillen ska användas. De flesta blir till filéer med hjälp av mycket avancerade maskiner. Maskinerna ställs in och justeras av kunnig personal. Ja, här kommer då fisken, sillen i filéer. Ja, precis. Den har kommit ifrån filémaskinerna. Vi håller på att ställa om fabriken nu för att kunna leverera till färskmarknaden i Göteborg då. Där en del ska ha den och sälja den färsk i fiskbilar och en del ska ju ha den till stekning och så här. Så att vi slänger bort alla de här felskruvarna som är i början här nu. Den här ser inte bra ut. Nej, den ska väl. Och det man slänger, vad gör man med det? Det blir fiskmjöl och fiskolja. Mjölet blir ju djurfoder till hönor och allt möjligt. Hur många sillar om dagen lyckas ni filea, tror du? Ja, går det en bra dag och så gör vi 1 miljon sillar. När äter vi mest sill i Sverige? När på året? I julen. Den sill som går på export hamnar på tunnor i en lag på ättika och salt. Den lagras sedan i gigantiska bergrum som rymmer tusentals tunnor. Och där får den ligga och mogna. Och det har ju varit ett bergrum som man en gång sprängde ut för att kunna luta fisk. Så det är ju väldigt kallt. Det är väldigt kallt, ja. Vi tillför kyla. Alltså om vi stänger av kylan och går härifrån så räknar vi med att det är 7-8 grader varmt. Hur länge ska den mogna? En månad minst. 35 dagar, säger tyskarna, ska de ha den. Det finns en lag där nere. Nu tycker jag att vi tar farväl av den här sillen, för jag tycker att det börjar bli lite för kallt för mig som en människa. Den färska sillen däremot packas och isas i 20 kilos lådor, redo att skickas ut över vårt avlånga land. Och kanske hamnar den på just din tallrik. Ja, så går det till på en riktig sillfabrik. Hur går det till på ditt lilla sillbord? Mitt lilla sillbord, ja, ser det härligt ut. Jag har gjort, medan vi tittar på sillberedning, så har jag skurit rödlök. Det känns som alla klarar av det. Jag har använt mandolin faktiskt. Mm. Det ser ju så fint. Det här skulle jag aldrig klara av i verkliga livet med kniv. Sen har jag gjort och skurit till rågbrödet. Och här väljer man lite grann hur stor macka man vill göra. Nu gör vi en sån här med en matchesill. Men ska man bara äta det här kanske och frossa i det, då kanske man ska välja att ha 2 matchesillar per person. Det kommer till potatis, ägg och kräm och massa nubbe säkert och öl. Och lite tillbehör och helt enkelt. Och här är äggrullen, ser du? Mm, inplastad och fin. Så.
matjessillsmacka 2.0. Dansk råbröd, pepparrotskräm, potatis, matjessill, dill, äggrulle, rödlök, brynt smör. Smash! Fantastiskt. Och medan vi kastar oss över den här härligheten så ska ni där hemma få följa med i låna till Göteborgs fiskauktion som inte alls ligger särskilt långt ifrån Sjömagasinet. Och där ska vi få lära oss allt om sill. Ordning i klassen, välkomna tillbaka till skolbänken. Dagens lektion handlar om sill. Havet silver, det är precis vad det här är. Sillen har haft en enorm betydelse för det svenska kustsamhället. Och sillen på västkusten, den är tjock och fet, den kallas för sill. Men sillen på östkusten är ofta lite mindre och magrare, den kallas för strömming. Men ju fetare desto bättre. En sill av den här storleken kan innehålla 25% fett. Mycket av det är omega-3-fett och det är ju det som gör oss så kloka och håller oss så friska. Sillen är fortfarande en väldigt prisvärd fisk på marknaden. Och med tanke på att den är både billig, nyttig, lätt att laga till och kanongod så är det synd att vi äter så lite sill. Det här är också en fisk som du kan göra dina egna inläggningar av. Och det finns massor av recept att välja på. Är det så att du inte orkar att göra ditt eget recept, ja då finns det färdiga att köpa på marknaden. Man behöver ju inte bara äta sill till midsommar och till påsk och jul, utan sill kan man äta året om varje dag. Sillen är en utpräglad stimfisk. Och det gör att man får relativt rena fångster när man fångar den. Förutom inblandning utav den här lilla rackaren kanske. Det här kan se ut som en sill, men det är en helt annan art. Det är en skarp sille. Den är blank och fin, men när man drar den mot hårs på buken så är den skarp. Vi känner inte den här som skarpsill, vi känner den mestadels som ansjovis. Och då lägger man ju in den på burk. Och tar man en filé av den här på sin äggmacka så får man sin dagliga dos av omega-3-fetter. Och det var lite om sillen. Tack för den silläxan, Ilona. Nu, Tom, har du bjudit oss på en massa härliga salta smaker. Men har du någonting sött som du kan bjuda på? Ja, självklart har jag det. Det blir någonting med mascarponeost och någonting med kaffe. Mm. Och kakao kanske? Mm, det kan vara kakao i och det är, borde säkert vara det, men det är blåbär i. Det där får du tänka på tills reklamen är, tror jag. Där fick jag minst något att fundera på. Svaret får vi efter pausen. Tom lär ut fiffiga knep och bjuder på snutkaffe. Efter alla dessa salta smaker är det till slut dags för något sött. Havets mat är idag på den anrika restaurangen Sjömagasinet i Göteborg och en italiensk-svensk korsbefruktning står på dessertmenyn. Ja, Tom, kan du pigga upp mig? Absolut, det ska vi göra. Vi ska äta någonting riktigt sött och gott här med svenska blåbär. Och vad heter efterrätten? Tiramisu! Och vad kan det betyda på italienska? Ja, blåbärsdessert. Nej, pigga upp mig. Jaha, okej, okay, ja. Ja, där satt den. Men jag har gjort en liten variant. Jag tror varenda italienare kommer att hacka på mig nu. Paolo Roberto kommer säkert få efterkärna med kniv nu när man gör en klassisk tiramisu här. Han har slutat upp. Han kommer säkert springa efter dig med någon härlig bulle. Du får vispa lite äggvita. Allt är redo. Du har stora maskiner. Men du får ta den stora bunken, så tar jag den lilla bunken. Ja. Det finns otroligt många sätt att laga tiramisu. Jag kommer laga på ett sätt som jag gillar. Och det kommer bli mycket mascarponeost, det kommer bli lite amaretto i också. Lite citronsmak kommer bli. Du vet ju tricket när man vet om vitan är klar eller inte, va? Nej. Vet inte, då sätter man så här över huvudet. Är det inte klart, då rinner det ner. Är det okay. Klart så sitter det i bunken. Det får vi se sen. Ja, det får vi se sen. Ja. Då kör vi. Då kör vi. Vad tycker du om resultatet, doktor? Ja! Det är bra knep, va? Så, det där är en elvisp och den är inte lätt att hantera. Nej, den är inte alltid så lätt att hantera.
tänkte jag så här, vi går in med lite blåbär direkt i, tänkte jag. Mm. Man mosar lite grann så här. Mm. Där, titta. Mm. Bra. Så det är lite mascarponeost. Och dröja alltihopa, tror jag. Jag tänkte, kaffet här. Mm. Ska vi lägga de här Savoiardi-kexen? Just det, men vad är det för kaffe? Är det bryggkaffe? Ja, eller det är faktiskt bara vanligt bryggkaffe. Det är vanligt så här. Det är, man kan säga att det är lite snutkaffe. Mm. Citronen har gått i och vi häller i lite amaretto. Mm. Jag bryter kexen, va, Tom? Eller hur ska jag göra? Ja, precis. Vi kan bryta dem på mitten, precis. Ja. Det gäller att vispa här så att man ska få något att löses upp. Så går vi i vitan här. Det är att vi inte vill slå sönder den här nu. Nej. Och därför så drar vi in försiktigt med slickepott och bara rör om försiktigt. Man liksom rör in den. Vad tror du om det här? Jag ser till och med så gott så du får en ny sked. Mm. Ja. Underbart. Det var ju väldigt häftigt, tycker jag, med blåbären. Mm. Ska vi göra så vi lägger en upp? En helt annan, så det här är ju inte en tiramisu längre. Nej, det är ju lite. Du har lite amaretto och citronen, du har ju... Ja, men det kommer ju kaffet in sen också. Det är det som gör att det blir en tiramisu, den bemärkelsen. Men det är en tomaso. Ja. Jag tycker man aldrig kan få för mycket av det goda i livet. Va, eller hur? Jag får det till. Man lever bara en gång. Så, typ, tar vi lite till där. Ja, skål då. Tänk på det, ni där hemma, att sill kan man aldrig få en överdos av. Man skulle faktiskt kunna äta sill varje dag, för det finns också en hel mängd av sätt att tillaga den på, eller hur? Mm. Och servera den. Absolut, men vi får inte glömma. Vi har lite dessert man smakar på också. Mm. Just det, den uppiggande desserten. Åh, vad fint du har dekorerat den. En blåbärs tiramisu. Pimpad och klar, lägg på lite blåbär, rivit över lite vit choklad och lite mynta bara. Vill du ha sked? Gärna. Bara ta lite grann så här. Och då har den stått i kylskåpet i någon timme eller två. Mm, Verkligen värd att vänta på. Ja, faktiskt. Lite salt och lite sött, precis som livet. Vilken underbar middag du har bjudit på, Tom. Tack så mycket. Tack så mycket. Havets mat, det var allt för idag. Vi ses. Havets mat serverades av Göteborgs fiskauktion.